Men jag gillar det. Och Olivia är inte kramar. Ja, kramar hon kramar så att hon ser honom. Och sen liksom typ såhär, kramar vi av oss redan sen så var vi till honom. Jag tycker att det är bättre att jag har kramat alla igen. Maja är också kramar. Tja.